Tjena igen, så tillbaka med ännu en liten SHL-snack där jag går igenom alla 14 SHL-klubbar inför SHL-premiär. Vi har ju gått igenom 10 stycken lag redan. Det här blir det 11:e. Timrå och IK ska vi gå igenom. Jag ska ta fram 3 stycken nyckelspelare, en talang och lite hur jag tror det kommer gå för Timrå den här säsongen. Vi kör igång. Timrå då, som kom på en 5:e plats förra säsongen, åkte ut sedan i kvartsfinalen mot Örebro i 7:e avgörande. Har ju tagit in några spännande spelare. Inte jättemånga nyförvärv har de tagit in. Har inte tappat så himla mycket. Har väl ändå ganska mycket samma lag som de hade förra säsongen, skulle jag säga. Vi kan väl gå direkt in på ett nyförvärv. Och det är ju då Filip Hollander, som är en riktigt spännande spelare. Har ju blivit 23 år nu. Kommer till Timrå och skriver kontrakt 2028. Har varit i Pittsburgh Penguins organisation de senaste 2 säsongerna och spelat i AHL mestadels, någon enstaka NHL-match. Gjort det ganska bra i AHL, kommer då tillbaka till Timrå nu och det ska bli väldigt spännande att se det här. Man minns gärna också från JVM såklart, där var han ju riktigt bra, och sen minns man också vid Timrå, här var han ju också bra. Han har nog bara blivit bättre och det ska bli spännande att se. Han har slängt in han i liksom en första kedja, hade det varit riktigt intressant, men ja. Han kommer att få väldigt mycket speltid och jag tror han kommer vara väldigt bra. Filip Hollander alltså, 23 år bara, kommer tillbaka till SHL och det blir nog riktigt bra där. Andra nyckelspelaren då, Anton Lander, som fortsätter är i Timrå. 32 år är han nu och han är ju också kaptenen i laget. 32 poäng gjorde han förra året. Det är väl ungefär något sånt man kan förvänta sig den här säsongen också, skulle jag säga. Alltid stabil liksom, alltid bra. Spelar alltid de viktiga minuterna när det väl gäller som mest. Kommer nog vara riktigt bra han med. Han behöver vara lika bra som han var förra året. Kanske till och med ännu bättre liksom. Men en av nyckelspelarna helt klart, Anton Lander. Kommer ju såklart vara grym. Men sen har vi väl också den största stjärnan i lag, Jonathan Dahlén. 25 år nu. Och han kommer ju tillbaka till Timrå för liksom andra gången eller vad det blir. Han har, det är en speciell karriär ändå när man kollar så här på det alltså. Var i Timrå först, var grym i Allsvenskan, var grym ett år till i Allsvenskan. Sen åkte över till AHL, var ändå bra där, blev tradad till San Jose. Och tillbaka till Timrå, totalt dominerar hockey Allsvenskan, stannar ett år till. Totalt dominerar hockeyallsvenskan igen, skickar upp dem till SHL, åker över till NHL då. Spelar 22 poäng då i dubbligans sämsta lag, kanske se. Och sen åker tillbaka till Jenny till Timrå. Ja, men nu är han kvar i Timrå i alla fall. Han verkar verkligen gilla Timrå, det är, vet vi nog alla om i alla fall. Men jag tror att han har ännu mer poäng i sig faktiskt. 42 poäng. Alltså jag tror att han kan komma upp i 50 poäng den här säsongen. 42 poäng. Ja, jag förväntar mig mer den här säsongen faktiskt. Jag tror att det kommer bli ännu bättre. Och när han har fått in lite Hollander och lite såna här gubbar också nu, så jag hoppas det i alla fall. Det, han har verkligen den kvaliteten i sig ändå. Det ser man ju här. Han var ju totalt jäkla dominant vart han än spelar, känns det som. Eller ja, i NHL är det svårt. Men ändå 22 poäng ändå ganska bra i, den, i det laget. Men 42 poäng, 20 mål gjorde han ändå förra säsongen. Var bra i slutspelet och allt. Missa inte en enda match, han måste nog fortsätta så vara så skadefri och bara fortsätta dominera. Så jag förväntar mig upp mot en 50 poäng, jag hoppas och tror det faktiskt, han är så bra. Sen har vi ju talangen och det fanns väl inte kanske jättemycket att välja på om jag ska vara helt ärlig. Jag vill ju ändå att talangen ska vara liksom 19 år och yngre. Men jag har tagit ut Simon Forsmark här, 19 år. Draftad av Carolina 2022 i 4:e rundan. Var runt lite alla möjliga klubbar förra säsongen. Var ju dominant i 20 för Örebro början liksom. Fick några matcher i Örebro. Utlånat till AIK. 5 matcher där. AIK är vad AIK är liksom. Kom till Timrå. Spelade J20 där. -8 är kanske inte tipptopp. Fick några matcher i SHL-laget i Timrå också där. Kommer in nu och får väl börja med liksom en riktig försäsong med laget han ska fortsätta spela för, Timrå. Och jag tror att han kan väl ändå bli ganska bra ändå. Han spelade ändå 41 matcher här i Örebro säsongen innan det. Så jag vet inte riktigt vad som hände här då. Men kommer han, kan han komma tillbaka till den här säsongen? Här var han ju liksom bara typ 17-18 år. Spelade 41 matcher så. Och innan det liksom var han 17-16 typ år.
Så han har ju fortfarande talang i sig, 19 år bara. Kan han få lite mer speltid i SHL och sådär, så tror jag ändå han kan blomstra ut och bli en ganska stabil back den här säsongen. Sen har vi lite mer nyförvärv de har plockat in då. De har ju tagit in Tim Juel som blir väl en backup. Jakob Johansson spelade ju, jag tror han spelade mest av alla målvakter hela säsongen förra året. Han spelade 47 matcher förra säsongen, vilket är extremt jäkla mycket. 29 år. Han spelade alltså 47 matcher förra säsongen av 52. Det är otroligt mycket. Så de har tagit in en backup nu som kan ta några matcher. Tim Juel kommer ju då från Oskarshamn. Men annars har de samma liksom gubbar här. Per Järve är kvar, Emil Pettersson är kvar, men bra de. Anton Vedin kanske man kan hoppas lite mer på. Robin Hansel, alltså en riktigt underskattad spelare, det tycker jag ändå. Alltid bra, 34 år har han blivit nu, men han känns man alltid så här stabil gubbe det. Backarna, känns det inte som att det fattas en riktigt bra offensiv back? Även jag tycker det i alla fall när man kollar på den här backsidan. Den är ju stabil, det känns som alla är liksom stabila gubbar. Men ingen riktig så här poängback tycker jag i alla fall. Någon som kan göra liksom en 35 poäng på den backsidan. Det kanske är någonting som fattas tycker jag i alla fall. Men det är klart, det kommer ju ske många värvningar under säsongen. Det gör det ju alltid. Så liksom, lag fyller alltid på under säsongen och sådär. Anders Karlsson är fortsatt tränare, har ju varit där i flera år också. Vad tror jag det kommer gå för Timrå? Jag tror ändå det kommer gå ganska bra här. Fått in Hollander, fått in lite mer backup, lite mer bredd. Ändå samma stomme i laget, får ett år till. De kom femma förra säsongen. Jag tror att de kommer typ sexa i år. Jag tror att de kommer topp sex med det här laget. Fått in Hollander. Har ju tappat några viktiga spelare. Om man kollar tillbaka på förra säsongen, så har de ju tappat en sån som Jakob Stenqvist på backsidan. Det är ju ändå en bra back det, men det är väl tappet som är riktigt riktigt bra spelare skulle jag vilja säga, som de har tappat där. Annars kanske inte jättemycket liksom. Fått in en backup som vi ser. De hade inte mycket till backup förra säsongen. Johansson fick spela majoriteten. Men jag skulle väl säga en typ en sjätte plats. Vad tror ni? Har jag missat någonting i videon? Kommentera det, allting det där nere. Har jag missat något? Någon supertalang i 20? Någon ny målvaktstränare har kommit in? Vad vet jag? Kommentera. Någon som har sett Silda ut på förra säsongen kanske? Kommentera det i alla fall. Men det är allting för mig. Hoppas ni gillar den här videon. Subscribe om ni vill. Thank you.